A bitch is feeling her oats. Min kropp är ren. Min kropp är ren. Min kropp är ren. Hej! Idag tänkte jag att det var perfekt tid för att ha ett mentalt breakdown. Igår så köpte jag massor av kläder och jag typ skäms. Men att köpa massa saker är bara första steget av att ha ett mentalt breakdown. Andra steget är att klippa sitt hår. Tredje steget är att göra en permanent förändring. Jag tror att jag skippar tredje steget för nu. Men andra steget är väldigt görbart. Och bitch. Det här håret har inte tagit mig superlång tid att odla egentligen. Jag tror att jag har haft långt hår i typ 3 eller 2 år nu. Och jag vet inte, det känns bara som att det är dags för en förändring. Jag tänkte ett tag att såhär, nu är det dags att skaffa look igen. Men sen tänkte jag på det i mer än typ såhär 3 sekunder och bara nej, skärp dig. Det jag tänker är typ 1 decimeter kortare. Whoosh, get rid of that shit. Och kanske så här ha såna här gulliga små såna här. Lite kortare typ så här. Vid så här käkbenen typ. Jag kan typ inte klippa hår på andra personer. Så vem vet om jag kan klippa hår på mig själv. Eller jag kan ju typ klippa hår på mig själv. Det är jag som har gjort det de senaste typ x antal åren. Men ni fattar. Jag vet inte om jag kan göra ett bra jobb. Jag bara gör det. Hoppas på det bästa. Då så. Jag tänker nu att jag ska gå och ta en dusch. Göra håret blött. Och sen så bara gör vi det. Vi bara gör det. Hej och välkommen till en ny vinkel. Jag ska nu bara genomföra min vanliga ansiktsrutin. Och sen så är vi redo att puss. Jag kommer använda en teknik som Brand Mondo hade dödat mig över. Men till skillnad från en self-care-dag så är det här en mental breakdown-dag. Och jag är tillåten att göra vad jag vill. Jag vill typ spara de här två bara för att se hur det ser ut. Och för jag har de här 2 jättelånga och resten så här kort. Det känns som att det här kommer vara en dålig look. Och jag vill inte utforska den avenyn. Man ser verkligen ut som en person som går igenom ett mentalt breakdown när man gör det här. Vilket är anledningen till varför jag gör det. Okej. Jag ska typ clean up. Det här är jätteojämnt, what the fuck. Jag skulle precis säga att det inte gör någonting att det är ojämnt. För jag kommer bara så här, göra det rent sen. Men jag vet alltid inte kommer göra det. Okej, det är typ lite mer jämnt. Vem låter mig göra detta? Wow. Oj. Den här Julia hög med hår. Det var första steget. Jag tycker... Okej, så för andra delen som är det jag får mest panik över. Så tänker jag bara att det är så här... Eller? Det är så fult. What the fuck? Eller? Bitch, is you blind? Så jag gör lite frisörgrejer typ här. Det är typ okej. Intalar jag mig själv. Hold on. Who is she? Okej, nu ska jag bara försöka matcha på den sidan. Det här, det kommer bli whacked som fan. What the fuck? What the fucking fuck? Okej. Där. For real though. Det här är typ en riktig look på om man går på konstskolan. Man bara säger gör lite whatever.
Wow. Så tveksamt. Oj, nu är det någonting fuckat här. Vem är jag? Är det här typ en look dock? Jag tror fan det är det. Tänkte så här, de här. Man kan sätta upp dem. Oj. Man sätter inte upp dem. Jag ångrar mig. Åh, det är fortfarande rätt längre för att hålla bakom öronen. Tack gode gud. Då har jag minst en way out ifall jag tycker att det här är typ det värsta jag någonsin gjort. Det är typ inte det värsta jag någonsin gjort. Och när jag får munnen. Oj. Oj. Så skitbra. Wow. Oj, vad är det som händer med den här framingen? Herregud. Jag vet att det här typ inte är en jättestor förändring, men jag har typ inte klippt håret mer än så här trimmade på typ 3 år vid det här laget. Så det här är en förändring. Och jag är tillåten att vara exalterad. Det är inte så mycket annat att vara exalterad över just nu, så jag tänker att så här, man tar det lilla man har typ. Mentalt sammanbrott i all ära, så tänkte jag att jag kunde prata lite om så här, mitt faktiska känslomässiga stadie just nu. Don't mind att jag också gnuggar in olja i mitt ansikte. Jag har varit hemma i snart 2 veckor och det är inte superenkelt. Jag har en god relation med mina föräldrar. Det är inte det som är problemet. Problemet är snarare att mentalt så är man ju liksom förberedd för att göra supermycket saker. Man är mentalt förberedd för att ha x antal veckor kvar innan terminen är över och sen kommer andra saker hända och så allt det där bara försvinner bort. Jag tror att den enda trösten är att man vet att man inte är själv om det, utan att typ alla går igenom det på ett eller annat sätt. Jag menar, jag tror att det är mer drastiskt att så här, flytta tillbaka till sitt hemland från en plats där man har bott ett tag än vad det är typ att så här, bara stanna inne lite mer men fortfarande fortsätta göra allting som man brukar göra. Vi har också inte online-klasser till skillnad från många andra skolor. Det hela är väldigt practice-based och alla har inte tillgång till allting som de behöver för att kunna arbeta som de gör i ateljén. Så all vår undervisning är i princip avslutad vid det här laget. I övrigt så är det också svårt att lämna bakom mycket av den vänskapskrets jag har skapat för mig själv. Jag lämnar bakom mig en person som jag precis börjat träffa, som jag tycker väldigt mycket om. Jag lämnar bakom mig alla personer som jag bor med, som jag liksom så här bondat med. Inte även om det också är på bordet om någon är intresserad. Det är lite så här speciellt att behöva ställa om hela sin inställning till sin boendesituation och så vidare och så vidare. Men som sagt, det är svårt att så här wallow in self-pity, för alla andra går också igenom det och folk går igenom mycket värre saker just nu än att du så här behöver åka hem typ. Folk förlorar sina jobb, folk förlorar sina familjemedlemmar, vänner, länder hamnar i fucking ekonomisk kollaps. Så jag tänker att det är inte ett så stort problem att jag behöver åka hem. Men det känns stort, det känns jobbigt och det är också så här, jag säger det nu att så här, ja, det är inte, jag borde inte tycka synd om mig själv. Men du förtjänar också att tycka synd om dig själv. Du är en människa som upplever saker. Bara upplev de sakerna. Det är okej. Det vet ni typ redan. Jag bara så här, tänkte att jag skulle dela med mig lite av min wisdom. Min oerhörda visdom. Som jag fick nu när jag skaffade en konstig frisyr. Det är inte så konstigt vad jag säger. Det är typ en jättebasic frisyr som typ Refinery 29 hade sagt åt dig att skaffa cirka 2015. Av någon anledning känns det som en throwback till typ 2004, jag vet inte varför. I alla fall, nu blev den här videon typ lite helt sjuk och inte så himla sammanhängande. Men det spelar typ ingen roll. Jag gör bara det här för min skull i alla fall, så. Från mig och min nya frisyr. Vi ses. Ta hand om dig. Tvätta händerna. Nys inte på gamlingar. Gå inte ut. Dö inte. Hej då. Slut. Över. Finito.